är så fruktansvärt varmt. De här studiolamporna gör ju inte det, saken bättre heller. Hej på er, hoppas ni mår superbra. I dagens video så hade jag tänkt att göra någonting som är väldigt förfrågat, och det är hur jag spelar in mina covers. Och jag står upp just nu i mitt rum, för jag hade tänkt att visa er både i min dator hur jag liksom fixar med program och sådär, och även hur det ser ut liksom när jag spelar in. Så häng med! Steget till att spela in en cover på mitt sätt är att självklart spela in låten. Så till min hjälp så har jag min inspelningsmikrofon som alltid står vad den heter i beskrivningen. Sen på det så har jag ett sånt här munskydd som skyddar mot lite starka S-ljud och alltså sånt som utmärker sig när man sjunger. Och den här mikrofonen är kopplad till en USB-sladd som är kopplad till min dator. Och på min dator så använder jag programmet GarageBand som jag spelar in med. Ofta så brukar jag stå och sjunga någonstans där jag har lite mer plats att röra mig, för jag använder armarna väldigt mycket när jag sjunger. Samt att jag behöver liksom stå upp när jag sjunger för att få in mycket luft i lungorna. Men nu så har jag den bara så här för att ni ska kunna se. Så i det här programmet GarageBand så kan man använda ett antal olika kanaler, tror jag det kallas. Och det betyder då alltså att du kan till exempel lägga in sång, sen kan du lägga in en stämma på det, eller om du sjunger in en duett med någon så att personen liksom ska sjunga samtidigt som du. Eller så kan du lägga in spår med trummor som du spelar in, eller keyboard eller gitarr. Det finns massvis med olika saker man kan göra på det här programmet. Och det här programmet finns bara på Mac-datorer. Och det är gratis att ladda ner från App Store. För att ni ska få en lite bättre idé om hur jag menar och hur det ser ut i programmet, så tycker jag att vi hoppar in i min dator. Så nu är jag då inne i mitt program GarageBand där jag spelar in mina covers. Och då hade jag tänkt att visa er exakt hur jag gör, så bra jag kan. Så det absolut första som jag brukar göra är att infoga den instrumentala versionen, alltså bakgrundsmusiken till det jag ska spela in. För att jag brukar oftast inte spela in keyboard och sånt där själv, för jag har inte utrustningen till det. Så då kommer jag först bara att hitta en instrumentalfil här och sen dra den till det översta spåret. Då brukar den konvertera så att den passar. Det blev One and Only med Adele. Och sen då så kommer jag gå in att ändra tonarten på den här, för jag vet att den var lite för hög för mig i normal tonart. Och då går jag in och trycker här och sen Master. Och här på Channel Equality, eller EQ, eller vad det stod, så kommer jag trycka på de två pilarna. Gå in på Audio Units, Apple och AU Pitch. Och då kan man ändra tonhöjd här. Och om man vill höja tonarten till exempel, så är 100 ett halvt tonsteg. Så om jag vill höja ett helt tonsteg så kommer jag ta 200, men jag ska ju sänka den ett helt tonsteg, så då tar jag minus 200. Sådär. Så nu har jag alltså då ändrat tonarten på min bakgrundsmusik, och då måste jag spara detta först, annars så kommer även din röst bli en tonart neråt. Så då går jag in på dela, exportera låt till skiva och spara den. Och då får man vänta lite grann tills den har konverterat. Så där, och sen så öppnar vi ett nytt projekt. Och nu så helt enkelt så infogar vi bara det vi sparade. Så där. Och nu är det då helt enkelt dags att spela in våran röst. Och då kommer jag gå in på det andra spåret här, för vi vill inte spela över våran instrumental, utan vi vill spela till det. Och då kommer jag gå in på det andra spåret och välja den sorten som heter Compressed Vocal. Jag har lekt runt lite med detta i ett år ungefär, och försökt att lista ut vilket som jag tycker låter bäst. Och då kommer jag fram till Compressed Vocal. Så nu helt enkelt så ska jag bara spela in lite grann, så vi kan spara detta sen. Och då helt enkelt så bara koppla in din mikrofon, min är ju USB-uttag på, och sen bara trycka på spela in. Så vi testar lite grann. You've been on my mind, I grow fonder every day, lose myself in time, just thinking of your face. Så någonting. Så vi kan lyssna lite på det. You've been on my mind. Kan man gå in och justera lite grann. Fun.
enough in your face. Och sen då ska man gå in och justera i efterhand lite grann om man vill ha lite mer eko till exempel, eller ja, reverb som det kallas. Och gå in och ändra volymen lite grann tills man är helt nöjd. Sen då när man har spelat in hela låten, jag kanske ska säga det också, om man vill spela in stämmor så bara tar man nästa spår och så spelar man in en gång till. Men om man känner sig nöjd så här, så gör vi precis som vi gjorde förut, att vi går in på dela, exportera låt till skiva och spara den. Sen när allting är färdigt med ljudfilen och jag har spelat in låten och jag är nöjd och alla stämmor är där och sådär, så är det dags då för mig att spela in själva videon. Och då så brukar jag ha en sån här plops, eller liksom hörlurar, som oftast ni inte ser för att de brukar vara gömda i mitt hår, och så brukar jag ha svarta hörlurar. Men ibland så syns de, och då brukar jag alltså koppla in de här i datorn och sätta på då den här ljudfilen med det som jag precis har spelat in. Eller det brukar inte vara samma dag, men skitsamma. Och så brukar jag sätta på videokameran. Jag har oftast piffat till mig lite extra och sminkat mig lite snyggt. Och då så brukar jag sätta igång den här ljudfilen när jag sjunger och sjunga till den. Så för er som har trott att jag har mimat, så mimar jag inte. Utan jag sjunger till ljudet så att det ska matcha så bra som möjligt, men samtidigt liksom är mina egna munrörelser. Eller vad man ska säga, jag tror ni förstår vad jag menar. Så sen när jag har spelat in och sparat den här videofilen på mig när jag sjunger och ljudfilen som jag har spelat in när jag sjunger, så brukar jag gå in på mitt vanliga redigeringsprogram som är iMovie. Jag kan länka videon nedanför hur jag redigerar mina videos för er som inte är så bekanta med programmet. Och så tänkte jag att vi kunde hoppa in i datorn en sista gång och visa er hur jag sätter ihop de här två till en färdig video. Så nu är det då dags att sätta ihop både ljudfilen och videofilen. Och tyvärr så har jag liksom ingen oredigerad cover till er, så jag kommer ta en som jag redan har redigerat så att jag ändå kan visa liksom hur det går till. Så nu har jag först infogat då det här klippet på mig när jag sjunger den här låten. Förlåt. Så tar vi typ härifrån ungefär. Och så infogar vi det. Och sen kommer jag att ta bort ljudet på det här klippet, för det har jag gjort i vanliga fall också, eftersom jag sjunger på riktigt. Så vi tar bort ljudet på den, och sen så har jag även infogat då ljudfilen som vi precis spelade in. Och sen är det bara att liksom gå in och försöka matcha det här så att mina läppar rör sig samtidigt som min inspelning, så vi försöker. Och svårare än så är det inte. Jag försöker bara liksom, alltså matcha in både så att ljudet låter samtidigt som mina läppar rör sig helt enkelt. Och sen så sparar jag det som en helt vanlig video. Och det har jag redigeringsvideos på ifall ni undrar hur jag gör det. Så det var allting för den här videon. Om ni tyckte att den hjälpte er, så är det bara att ge videon en tummen upp, så vet jag. Och sen som vanligt får ni absolut inte glömma att ta hand om varandra och pussa på dem lite kram. Och så ses vi i nästa video. Hejdå! He never walks away, he never asks for money, he takes